Jeppe viftar på öronen. Först med hjälp, ingen fus, nu utan. Ögonbrynen är igång, håret är igång. Vad fan? Det är det. Nej, det funkar inte. Det rör sig så. Kolla mig. Nej, icke godkänt. Kolla på det sen. Nej, jag kan. Håret rör sig mig. Jag kan röra mig. Nej, jag vill se filmen, jag tror jag kan vicka på öronen. Nej, testa igen, du ska se. Kämpa den. Fokus nu för fan. Allt utom öronen rör sig. Lite måste röra sig ju. Nej, du kan inte. Kan inte jag. Ta in nu. Jag kan med näsblom. Nej, det var ögonbryn i hjärtat. Ja, de kan jag.